3441, funktionen f av x är lika med ln av x, där x är större än 0, brukar definieras f av x är lika med integral av 1 dividerat med t, dt från a till x, där x är större än 0. Vad ska a vara? Det var den frågan. Jag tänker att om vi kan titta på grafen först, så att vi förstår. Okej? Okay. A, när x är lika med 1, y är lika med 0. Och så betyder att när jag har ln av x, av 1 menade jag, och det blir 0. Och så när x är 1, är lika med 0. Så den här integralen a till x, 1 dividerat med t, dt, det ska vara lika med 0. När formen 0, det betyder att det bara är en punkt. Det får man när a är lika med x. Alltså det får man när undre gränsen är lika med övre gränsen. När de är detsamma. Okej? Okay? Så om jag säger nu, det betyder att jag får 1 till 1 då. Dt är lika med ln av 1. Betyder det är lika med 0. Det vill säga a kan vara